Bra, då står jag här med Anna-Karin Hatz, vd för Almega. Just det, och vi har precis haft en podd. Vad tyckte du om det? Det var jättekul faktiskt. Kul att få prata till punkt och prata om arbetsmarknad och kompetensförsörjning och mycket annat som är viktigt. Ja, men det var jättespännande. Både liksom i år som IT-minister men också vad som händer på svensk arbetsmarknad just nu. Mm. Så att du lyssnar på podden. Men du ska också ge lite tips, eller lite liksom skäl till varför man ska vara med i Almega. Ja, det ska man precis. Vara om man är växande tjänsteföretag. Ja. Kan du liksom säga vad de huvudsakliga skälen är? Almega är en arbetsgivare och intresseorganisation. Så är man privat tjänsteföretag, vill påverka för sin egen bransch och se till att politikerna fattar bra beslut, så ska man vara med i Almega och i ett av förbunden inom Almega. Kanske framförallt IT- och telekomföretagen skulle jag gissa att många av er som tittar. För att vill man säkra att politiken bygger ut bredbandet, att vi har bra förutsättningar för arbetskraftsinvandring, det är sådana frågor som IT- och telekomföretagen är duktiga på att påverka och så man kan ge dem mer kraft. Sen är Almega bra om man vill få hjälp och stöd och bli en bra arbetsgivare. Vi hjälper medlemsföretagen varje dag när man hamnar i knepiga situationer eller när man ska anställa sin första medarbetare eller genomföra någon större omstrukturering. Och så erbjuder vi kollektivavtal. Vill man erbjuda sina medarbetare kollektivavtal, då är vi de som förhandlar dem och ser till att vi har attraktiva kollektivavtal. Och vill man veta mer, ta kontakt med dig eller någon annan på Almega så kan du berätta mer om det här. Ja. Kul, tack för att du kom hit. Tack.